Har du ett over the top problem där vi startar och svänger mycket armar och händer, inte får kroppen att funka, vi slicear driven, vi slicear hjärnklubborna, då är det här övningen för dig. Kör med en gång. Max här, välkommen tillbaka till tennisbygolf.se där jag idag står på hål nummer 9 på Sandgolfklubb. Ett typexempel på ett hål där vi absolut inte vill slicea bollen. Så har jag då problem med en over the top, alltså att jag svingar upp till toppen av svingen här för att starta med armarna och händerna och slänger armarna ifrån mig. Jag skickar ut klubban och skär över bollen och skapar den här slicen. Du är inte mitt favorithål, det kan vi ju lugnt säga i alla fall. Och vi vet ju om att vi skulle vilja få den där klubban att starta lite mer ner bredvid oss eller bakom oss. Vi kommer in rakare i bollen och slår de här höga, fina drivarna. Men Max, hur gör jag det? Det här har snabbt blivit en favoritövning som jag såg den göras av en kollega som jag känner väl. Han fullkomligt älskar tanken, så det vi kommer göra är att byta driven till en boll. Den här bollen greppar jag mellan tummen och pekfingret på min nedre hand. Lite som att jag skulle hålla en golfklubba, en väldigt bred golfklubba, men ändå. Därefter sätter jag ihop mitt grepp, precis som att jag hade haft en golfklubba i handen. Och det jag kommer göra härifrån är att svinga upp på toppen av svingen. Och härifrån vill jag känna att jag försöker starta ner svingen och få den här bollen att dunka ner bredvid mina fötter. Eller till och med framför fötterna för att visa att jag är på väg framåt. Det vi kommer se en spelare som har problem med over the top. Håller vi bollen mellan pekfinger och tummen på den bakre handen, jag svingar upp och jag har en over the top rörelse. Då hamnar bollen till och med ifrån mig, bakom mig. Kärt barn har många namn och det är det jag vill undvika. Så känslan är bollen mellan tumme och pekfinger på den nedre handen. Jag svingar upp och sen vill jag så aggressivt som möjligt kunna kasta den där bollen neråt framåt. Om den tar i marken här eller lite längre fram spelar egentligen ingen större roll. Det vill vi känna att händerna går iväg och släpper inte iväg kraften förrän den kommer neråt framåt snarare än utåt och ifrån mig. Så ett par stycken där. Härifrån kan jag sedan ta upp min driver. Jag vill ha samma känsla när jag svingar driven, det vill säga hade jag nu haft bollen under mellan pekfinger och tumme på min högra hand, då hade jag haft känslan av att jag vill kasta ner klubban i den riktningen eller bollen i den riktningen. Samma känsla när jag slår driven och så ser jag om inte det hjälper oss att hålla den här bollen i spel och inte slicea igen. Det verkar ju faktiskt funka hur bra som helst. Så, för att hitta känslan för vad som behövs för att sluta med den här over the top-rörelsen. En boll. Mellan tum och pekfinger på den bakre handen. Ställer upp med ett golfgrepp. Svingar med känslan att vi ska kasta den där bollen ner framför oss. Inte bakom oss och ifrån. Tränar vi på det. Kommer den här over the top-rörelsen vara ett miniblott. Och hjälpa dig att slå bättre golfslag. Det funkar med driven, det funkar med alla klubbor. En fantastisk övning för driven, alla klubbor i vägen, som inte kan hjälpa dig att slå ännu bättre golfslag.